Hej hej, Rickard Olsson här. Och nej, det handlar inte om Vem vet mest, Bingo, Lotto, Wild Kids, Sommarkväll, Nyhetsmorgon eller något annat program. Det handlar nog snarare om det viktigaste program jag har gjort. Den 12 oktober smäller det här i Nordstan i Göteborg. Det är donationsdagen. Vi kommer att prata med mottagare och donatorer om livet och döden och kanske ditt livs viktigaste beslut. Ett beslut som man inte ska skjuta upp till morgondagen. 12 oktober pratar vi mer om det här. Missa inte!